allting med walkie-talkie. Ja, från början när det bara var pytt ibland så kunde jag dutta till på bromsen och dutta till på den på fiskar lite. Ja. Alltså inte trampade rakt utan på pyttmar. Det skulle kunna vara någon gummitätning då som, för att ute i motorrummet finns det en massa ljud hela tiden som låter som hysande ljud. Mm. Och den här gummitätningen ska då isolera från de här konstiga ljuden då. Så därför ska man kolla det noga först innan man byter någonting. Jag måste då påverka den här bromsningen. Nej, inte just nu. Nej. Men det kan jag ju fylla längd om det nu är så att... Men vattensvänner och trusvänner, alltså hon ska lokalisera var ljud kommer ifrån menar du? Som en barnmorska har en sån här träpinn och lyssna på magen på en gravid kvinna. Men detta måste ske en färd om inte hörs. Nej, det hörs när bilen nu startar motorn. Så var det också. Men då börjar den att titta på motorn. Ja, då är det ingen framgång som bara syns in med huvudet där. Men sen är det väl problem kanske? Lite bökigt, yes. Jag ska lägga barnmorska. Ja, sen kan vi också öppna motorhuvudet och se mig in i motorrummet med den här slangen och så lyssnar man där vid bromshuvudslinjen också. Ja. Och ibland kommer det riktigt plastpåper där med, men det är heller inte så svårt om man håller på lite och trixar där. Ja, det är ett sätt att lokalisera ljud. Ja, och om man då ser att det kommer från den här plåtburken där då, ja, då är det ett kap i bromsen då. Och är det det som är en o-ringd pack? Det var någon jag pratade med på verksamhet att det kan vara en o-ringd packning. Det finns sådana packningar i bromsarvon, yes. Okej.